potatisdipp. Klara sig på det. Ja, kommer ihåg det Louise, hon försökte på potatisdipp. Ja. Men hon, alltså, hon ville bara... Välkommen in till rummet igen då. Nej, de har inte varit här och städat. Jävla städskor, de har inte ens varit här och städat. Men jag sa ju det. Jag skojar. Nu gäller det att smörja in sig. Det här är det sjukaste jag sett. Nej, alltså det syns typ inte så mycket. Jo, se. Ser ni randen? Vad fan har jag gjort? Vad fan är det hudgrön? Är det så en bra röv? Nu, vi trodde det skulle bli molnigt idag, men jag ser inte ett jävla moln på himlen. Jag ljuger om. Hon smörjer in sig med hudkräm innan hon smörjer in sig med solkräm. Det är jättekonstigt. Här hörni är ett kosttillskott som jag tar varje morgon. Det är MSM. Alltså MSM, inte MSN. Inte hemsidan eller chattrummet. Svullen mage efter frukosten. MSM är bra för typ så här magen. Om man så här ofta får bajsanfall och grejer. Vilket jag får. Eller det är inte så här att jag tar det för att. Det är, bara, det är bra för hela kroppen. Typ. Alltså, det är bara bra helt enkelt. Lyssna på Ida Varg. Okej, okay, let's smörja in min kropp! Och så måste jag lägga på handduk också. Nu ska vi sola bara. Och Linn solar så här. Hon har ju bränt benen, så hon ser ju väl en sjöjungfru. Det gör jag. Tjenare, tjenare. Nu är vi uppe på rummet igen. Och vi har legat och solat flera timmar nu. Och man har ju blivit lite brun kanske. Vi tänkte gå ner och köpa glass nu. Och sen så tänkte vi ta en liten promenad. We're healthy like that. Så nu ska vi köpa glass och sen ska vi ta en promenad. Nu ska vi gå på en promenad och så äter vi lite Snickersglass. Jag och Linn var precis inne här i det här området med en massa träd. Och så bara gick vi på en liten gång eller väg. Vi bara, vad fan är det som flyger här? Och så bara ser vi att det är massa så här gräshoppor som hoppar skithögt. Bara, eller så på oss typ. Och Linn bara, vi är i gräshoppland. Det är fint här. Och torrt. Man får så här ha med sig sitt vatten alltså. Men man ser direkt att man är utomlands. Ja. Jävla koron bara. Vi köpte ju de här. Nu är vi på väg tillbaka till pressen. Vi köpte de här och... vårt mål är att dricka upp hela tills vi kommer tillbaka liksom. Man måste dricka, vet du. Undrar om det finns något ställe i världen som är så varmt att man går, och beser sig att man har, man är i en liksom bil typ som håller värme. Vi ser att man är i en bil typ som håller värmen, eller så håller så att man klarar sig där inne. Så går man ut i bilen och så typ på en sekund bränner man hela kroppen. Finns det något? Finns det ett sånt ställe? Fast öken kan man fortfarande vara i, alltså Sahara. Ja, och då har man till med kläder på sig för att man ska dölja alltså, kroppen. Ja, det är därför folk går med så här, så man bara ser ögonen liksom. För det finns ju ställen som är så pass kalla att man går ut och så kan man typ spotta och den fryser i luften. Fan coolt, man bara... Alltså det borde ju finnas så i öken eller vad fan det heter. Ja. Alltså det heter ju något speciellt land, men öken. Öknen någonstans. Då borde det i alla fall vara så att man bränner sig inom 10 minuter kanske. Dagens filosofi. Nej, det var väldigt. Den tar, kan jag lova det. Är det här då? Ja, det är det. Jag tycker att jag kan få. Nu ska vi gå in till varmpoolen för nu är det kallt. Det finns en sån här inomhuspool som är varm och den går man in i. Vilken ska vi ta? Nej, du kan inte hoppa i, pappa! Oh.
vad kul. Nu ska du köra oss lite. Se, ananas. Ser inte så upp, rakt upp här. Ja, det är halt här. Som en gammal tant bara. Han bara... Ja, men det är det som är så roligt. Man säger, jag vill ha en bulle. Får inte göra det när man har fem framför sig. Nu har jag tagit en dusch och nu första gången jag använde shampoo och balsam i håret, så nu är det så här skönt igen för det var så helt strävt innan. Och de städerna har varit här och bäddat jättefint. Jag måste redigera den här vloggen och så måste jag... Alltså jag måste göra ett skolarbete som är jättejobbigt. Kommer ni ihåg igår när jag var tvungen att rensa massa grejer på datorn och sånt där? Och så löste det sig allting och jag kunde få igång vloggandet igen och allt. Eller jag kanske inte sa det, jag vet inte, men det blev krångel i alla fall. Nu har... Jag har råkat radera en fil som jag hade gjort som ska in på om 3 dagar. Ett skolarbete som är en film. Den råkade jag radera. Så nu måste jag göra den. Livet suger. Okej, om en kvart börjar maten. Så att jag ska väl gå och kissa och sen går jag väl ner och käkar mat då. Oj, det trodde ni skulle få se. Aldrig tror jag får visa min röv för er. Yeah, här har vi min mat. Pizza, förrätt, paj, sås, ostboll. Middag som Ida käkar. Idas middag. Idas mat. Popcorn och potatismos. Vad ska vi nu då? Vi ska dansa till grekisk musik. Musika, musika. Jag tror jag har bränt ner läppar. Och det är det här gick som musik. Kommer det komma till datorn sen? Hej. Jag skulle precis börja logga och så bara, jag fes precis innan och då känner Linn min lukt. Jag fes, okej. Okay. Alltså vi har typ bränt läpparna för Linn bara, alltså jag vet inte om jag har gjort det. Eller vad du sa? Nej, som att jag har frätit bort. Just det, hon bara, det känns som att jag har frätit bort typ. Det är ju inte ont, men det känns, man tror typ ändå att, alltså läppen är så här len typ. Ja, och så när den är så här, jag vet inte. Den är domnad. Ja, man känner liksom ingenting. Oh ja, vi ska i alla fall gå och lägga oss nu. Jag ska dricka lite iste och redigera. Och sen så ska vi gå och lägga oss. Vi ses imorgon igen och då åker vi in till stan. Kul. Hej då.